klockan är alltså 2 på natten och det här är ljudet man hör, alltså skämtar man eller? Det är inte en fucking fest, det är en rabishund. Mysigt. Nu är vi här på, vad heter det, foodcourten. Och det låter skitmycket. Hej alla mina fans, nu är jag typ i Indien, det är fett coolt, allting är typ väldigt indiskt. Ja. Hejdå! Jag tänkte köpa någon China. Det är ju rätt nice. 20 000, det är lite dyrt. Vad händer ATM? Prata högt, vad har inte annars? ATM? Ja, at the moment. Ja, at the moment sitter jag här och... Jo, jag sa att at the moment sitter jag här och kollar på när de får fiskmassage. Små firrar som biter dem mellan tårna. Det här är någon sån här sjö, typ någon sån tempel. Det är inget tempel, det är sådär kyrksvingar. Det är så folk att det bor 40 miljoner barn i hela staden. Det är helt galet. Ser ni, alltså, det är hur mycket folk som helst. De har på att de säljer grejer och fotografier och snabbt kommer och gör det. Ja, bakom sådana. Det här är såhär någon typ någon strand typ. Såhär skyline. Chokat. Ah, nu går vi runt på några random så här park. Kommentar? Coolt. Har ingen hårvax. Bra kommentar. En fun fact. Indier ska alltid ta bild på sig själva med andra. Kan du stå i en random in där och fota sig själv med en buske? Har man aldrig sett en buske förut eller vad är grejen? Like why? Känner jag liksom. Ja, det är väl kul för dem att jag. Alltså mot i Sverige, eller så här, det som flest har, det är ju såhär H&M Basic 50 kronor, svartvitt grå. Här är det inte så, här är det liksom långa klänningar och färgglad liksom. Fyra glassar för 13 kronor. På tåget, vilket jävla fångpris. Men nu går vi runt här på Gandhis ashram eller något sånt. Vad mer som menas med det vet jag faktiskt inte, men det var här han bodde typ eller någonting. Eller? Här i ashram ska man leva efter sanningen. Det fanns tre regler här. Man skulle jobba genom att spinna. Man skulle städa där B. Coolt. Väldigt intressant, det är jättemycket faktiskt. Ja, jättemycket lär jag mig. Det är så här typ lappar. Very nice. Tuff, brud, elux, förpackning, tuff, tuff. När det blir 10, tar man liksom bort den så blir det 1. Vad är det? Och nu blir det, inte en rupees, rupees. Och då är det 4 rupees, alltså 40 spänn att gå in på nya stället. Nej, tvärtom, tvärtom. Nej, det är 4 kronor att gå in på nya stället. Det är faktiskt 4,50. För hela familjen. För hela familjen, för fan. Så mycket glada indier, alltså helt sjukt! Vad är det här på då? Coolaste restaurangen ever. Här är såhär... mat och så... Det är fett cool! Really nice! Det är Bieber! Ja, jag beställer en Greek salad här. Vad är det gott? Jättegott!
Asgott. Såhär fancy pizza. Ahmedabad. Nu ska vi åka med tåget som natt, express. Till Jude eller någonting. Och det är rätt nirre för att Astrid som mitt namn, så det är ju rätt nice. Pappa, är happy? Ja! Woohoo! Fett exciting! Nu får ni hänka här på tåget. Alla ingen style. Det är typ så här högsta klass. Sen vad jag menar med det får vi ju se. Vilken jävla style. Hello. Hello. Det är inte fan så. Han kommer lite kompisar. Banana. Ah, banana, very nice. Very good. Nu har jag varit. Jag har bytt här. Det ser jävla soft. Här ser du första, eller här är det tredje hotell vi bor på. Så här ser då barnen sova. Det här är verkligen bra hotell. Alltså kolla vilken, vad schysst, alltså så glad. Sen när man fick en liten fotolusion. Jag är glad. Varför har de så glas där? Vill du ha en extra säng här? Nej, ingen gång, glömt använda den i alla fall. Och så ser det så här glas ut, alltså det ser jävla nice. Nu del 1 på videon slut, och jättebra att ni kollar på mina videor. Ja, hoppas att ni kollar på del 2 också, för den kommer vara så himla bra. Och jag kommer vara med, och jag kommer vara snygg. Tja tja! Vi måste få kläs.